Hej vänner, välkomna till den här livesändningen på YouTube. Det här är ju ett test som jag gör nu. Jag testar att köra en livesändning hemifrån. Och vi har haft lite problem med internet hemma och det är fortfarande inte okej. Okay. Jag ser att det laggar ganska ordentligt här. Men jag hoppas du överseende med. Och de här Lightroom och Photoshop-webinar som jag har planerade framöver, de kommer inte att spela in här, så jag förväntar mig inte att det ska ha några tekniska problem under dem, bara så du vet. Det här var mer bara ett test för att se hur, om det funkar hemma, så har det varit jättesmidigt. Men, ja, det är väl tveksamt som det ser ut nu då. Men, till redigeringen då. Jag tänkte jag skulle redigera den här bilden i Lightroom. Och den här bilden jag inte har redigerat tidigare. Det enda jag har gjort är att jag har tagit en virtuell kopia och gett den ett namn, ett kopieranamn här som jag dött till redigera. Eller jag har gett den ett namn redigera. Söker in i framkallarmodulen och det här är en bild som är tagen i Porto i Portugal. Och det är en tidig morgon och det här är taget med en D800, Blender 8, 24, 70. Och den är skarp och fin. Så att skärpan ligger där den ska helt enkelt. Bra, jag börjar med att gå in i grundläggande här och sätta vitbalansen. Jag vill gärna att det ska vara en liten varm, skön ton i den här bilden. Så jag börjar med att sätta vitbalansen rent teoretiskt korrekt då. Och där fick jag en lite varma bild. Och nu så ska jag bara dölja den där lilla beskrivningen där uppe. Så tänker jag så här att jag kanske bör beskära den här bilden lite grann. Vill bli av med den här lilla grejen där uppe och den är lite mycket av kajen och det är med här nere. Så att jag trycker R och hänglåset är upplåst så jag kan vara helt fri här då med min beskärning. Och det är väl svårt att få till en förgrund här som känns bra faktiskt. Jag tror det är ganska så lönlöst. Jag ska se om jag händer om jag går till 2-3 där. Originalformatet alltså. Och dra ner lite grann sådär. Och då kan jag faktiskt. Ska se här. Om vi kan få det här att bli bra. Där kanske. Så. Har en hyfsat ren hörna här nere. Och jag blev av med den här lilla grejen upp till vänster. Bra, det var vitbalansen. Exponeringen här. Jag vill ha en ganska ljus bild. En tredjedel steg upp. Gillar ju det här liksom diffusa ljuset som kommer ifrån vänster där. Kontrasten smäller jag nu upp här ganska ordentligt. Plus 40, det är jättebra. Vita, jag ska se här. Jag har rätt mycket som är utfrätt här. Så jag drar ner vita hela vägen ner. Inte svarta. Så, utan vita. Och då fick jag lite mindre som utfrätt, vilket är bra. Skuggorna kan jag tänka mig att lyfta lite grann faktiskt så jag får en lite lätt bild. Men att jag sen då drar ner svärtan så att jag fortfarande får liksom lite tyngd i bilden någonstans. Och jag har ju fortfarande ingenting som är helt svart här men det tycker jag är helt okej. Jag ökar den här till plus 30. Och då för er som tittar på livesändningen så jag ser att det inte blir så himla bra. Men det kommer att, jag kommer att lägga upp det här som ett blogginlägg sen ändå. Så att, ingen fara. Det blir någonting av det. Klarhet vill jag nog inte öka. Utan jag drar ner lite grann. Så jag bibehåller den här lilla diffusa känslan. Och jag ska säga det också att ni som är prenumeranter på nyhetsbrevet kommer att få den här råbilden skickad till er så att ni kan redigera den på egen hand. Ja, jag vill nog faktiskt ha lite klarhet ändå här nu när jag tänker efter det, nu när jag tittar på bilden. Färgerna här då, lyster. Dra ner den lite grann faktiskt, jag brukar aldrig göra det. Men det här är en tidig morgon så jag vill absolut inte ha en sån här överdrivet. Fast ja, plus 20. Där lägger jag mig. Jag får se, jag ska lägga på lite delad toning sen tänkte jag för att få den lite varmare känslan. Så det kan vara att jag behöver dra ner den här lystern i efterhand. NML, ja, jag vill ha lite bort med det här gula i löven tror jag. Så jag går in och väljer nyans och drar uppåt här för att få lite mer grönt.
i bilden, eller egentligen göra lite av det gula lite grönare. Sådär. Se, före och efter. En marginell skillnad, men lite renare grönska. Delad toning. Det här är en tidig morgon, så jag slänger på rätt så mycket värme. Inte sådär mycket såklart. Och jag kanske till och med vill göra så här att jag gör den här lite nej, lite mer rödaktig. Så. Och sen drar jag då ner mättnaden här till ett logiskt och fint tal som 15 ungefär. Så. Ska vi se före och efter. Före och efter. Ja, ah, men det känns rätt bra. Det känns rätt bra. Därefter lägger jag på lite skärpa. Helt enkelt. 65. Maskning. 60 någonstans där. Det brukar bli bra. Jag kan väl dubbelkolla det genom att hålla ner alt-knappen. Och dra lite grann i maskningsreglaget. Se om det händer någonting här. Där har vi den. Ja, någonstans kring 60 blir faktiskt rätt bra där. Så. Så det som är, när jag gör det här då, det som är vitt i bilden, det är det som skärps upp, och det som är svart, det lämnas orört. Ingen brusreducering är nödvändig, och ingen, jag vill nog inte ha någon vignettering heller. Nej, tycker det blir lite mörkt här nere då. Så jag nollställer den. Så, vad jag nu vill testa att göra här. Jag har ju lite struktur i höger i bilden här, men jag har ju väldigt mycket av en soft bild till vänster. Jag tänkte att jag skulle försöka förstärka den effekten här med ett övertoningsfilter. Så att jag tar den och lägger på lite grann på den här, tar bort dis 56, bara för att jag ska se ordentligt här vad som händer. Så jag håller ner skiftknappen och drar till vänster så att jag får en perfekt horisontell filter, och där ser du ju väldigt tydligt att det blir en rätt så dramatisk effekt, kan man väl säga. Jag har lite damm där också. Så mycket ska jag så alltså självklart inte lägga på. Vi börjar med 10, 20, 30. Jag är lite sugen på 30 faktiskt. Kanske ska jag dra ner den till 25. Så. Blir lite väl mycket färg kanske där nu. Så nu kommer jag faktiskt till det här läget att jag nog vill dra ner lyster till noll. Jag vill inte att det ska vara överdrivet faktiskt. Så där. Lägger på ett radiellt filter här. Smack i mitten för att ljusa upp lite grann. Ska vi se. Inte ta bort dis då, utan en liten exponeringshöjning. Ska vi säga invertera mask, ska vi göra. Så förstärker den här lilla diseffekten ytterligare lite grann. Ja. Sådär. Hur ser det ut här nu då? Före och efter. Det är en rätt stor skillnad. Före och efter. Ja. Vad tycker jag om det här? Jag tycker nog att det är rätt okej faktiskt. Jag ser att det finns lite potential för en blåare himmel här, men det tänker jag inte bry mig om. Men gör du det, om du laddar ner den här, så testa gärna. Och ska vi se vad min lilla markering blev av. Jag såg att jag hade den här, där var den. Så. Så raderar jag bort de här små dammfläckarna som finns här. Jag ska inte göra detta i detalj nu. Sånt där är ju alltid bra att ta bort såklart. Ska vi se om jag kommer åt den här lilla fulingen också. Sådär. Så. Jag tror jag är klar där. Ledsen för de här tekniska problemen vad gäller livesändningen. Men det var ju som sagt bara ett test. Så att jag ska fortsätta utvärdera det här. Vi ska snart få fiber hemma också. Det kommer bli en stor, fin, bra skillnad tror jag. Men som sagt, är du prenumerant så ladda ner den här bilden, testa själv, ladda gärna upp det på Facebook, fotosidan eller vad du vill, där jag finns. Ciao, må gott, hej då.